ÖFK är igång med sin träning för säsongen och Simon Kron är igång ordentligt. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Hörru du, om vi går tillbaka ett år, det är roligare nu va? Ja, det är mycket roligare nu när man är frisk, så är det. Hur känns det då? Hur är det med kroppen? Det känns bra. Det är min första off-season på 4 år som jag kan träna för fullt, så det har varit riktigt kul faktiskt. Men det är ju helt makalöst att det har varit så tidigare. Ja, såklart. Det har ju hindrat den här utvecklingen. Så ja, det var riktigt skönt. Tänk vad bra du kommer bli i år. Ja, det är det som är målet. Så vi siktar på det. Mm. Vad har du gjort under ledigheterna? Jag har bara tagit det lugnt med familj och vänner. Var en vecka i Portugal. Så det mest varit hemma. Och nu är du här och redo att köra igång igen. Hur mycket har du tränat under den här ledigheten då? Jag hade en vecka ledig då när jag var i Portugal. Sen så har jag tränat 3-4 gånger i veckan. Bara hållit igång. Så det har varit det. Och inga känningar någonstans nu då? Nej, ingenting. Så det har varit riktigt skönt. Simon, spännande år vi står inför. Vad är din känsla? Ja, det är lite ovisst. Nu får vi spela ihop oss. Det var mycket nytt förra året och nu har vi väl fått behålla det mesta. Förutom då Tom och Dino, så får vi se med Keita. Men det kan bli ett spännande år. Det är upp till oss själva.